Att ta sig an det nya utanförskapet kräver ledarskap. Det kräver reformer, det kräver tuffa beslut och den utmaningen är Moderaterna redo för. Och då menar jag inte bara i ord. Idag presenterar vi en samlad satsning med reformer för att fler ska få sitt första jobb. Det handlar om tre saker. Att rusta människor för det första jobbet. Att anstränga sig för att kunna få det första jobbet. Och att det alltid ska löna sig att ta det första jobbet. Det handlar om reformer om sammanlagt 10 miljarder kronor. Sveriges hittills största samlade satsning på det första jobbet för att bryta det nya utanförskapet.